Niklas Arell, ny spelare i KK, har du varit ett tag. Vad tänker du kring det? Nej, det känns jättebra. Och det, när jag har fått smälta så känns det bara bättre och bättre. Och få träffa grabban och se stan så känns det ännu bättre. Så det känns jättekul. Vad har du fått för intryck av klubben hittills? Nej, positiva. En glad och bra stämning i laget och bland ledare och etc. Och jag tycker att fysträningen ser riktigt bra ut. Så att, jag är positivt överraskad faktiskt. Vad säger du om intresset i stan? Du fick en liten hint här nu. Mycket folk på presskonferensen. Ja, absolut. Nej, men det verkar vara ett intresse runt hockeyn i alla fall. Och det är jättekul. Men så pass ny klubb och etc. så kan man ju ta det ännu liksom längre och få det ännu mer tokigt, om man ska säga så. Vad kan du bidra med i klubben som du ser det? Nej, men jag kan bidra med en tvåvägshockey där jag kan göra ett bra jobb i defensiven men ändå följa med och i offensiven och göra lite poäng förhoppningsvis. Och, ja, sen har jag spelat i 3 år nu i SHL och har fått med mig rätt bra med erfarenheter från det tycker jag. Så att, jag kan väl hjälpa de yngre lite grann och sen annars bara spela mitt spel så kan det nog gå bra. Johan Honken Holmqvist presenterades idag, vad säger du om det? Ja, jättekul. En jättebra målvakt och gjorde ett jättebra jobb här förra året. Och en bra ledare och i omklädningsrummet skulle jag tro och han verkar vara en... Ja, med den rutinen han har så kan han också hjälpa till för som mig som back och få lite tips och etc. Så det känns jättekul att han presenterades.